En restaurang i hamnen i Västerås är övertänd. Larmet om branden kom in strax efter midnatt och Thomas Gustafsson vid polisen i Västerås berättar att byggnaden var övertänd redan när första patrullen anlände till platsen. Och han säger att alla tillgängliga styrkor, både polis och räddningstjänst, finns på plats. Enligt polisen finns det inga kända personskador i nuläget. Polisen har inlett en förundersökning om misstänkt mordbrand och på polisens hemsida skriver man att man är tacksam för eventuella iakttagelser i området vid tidpunkten för branden.